och välkomna till kvällens sanningsceremoni. Tack. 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 Jenny och Sanna, ni har ju gjort ett lögndetektortest idag. Yes. Och nu ska vi ta reda på era resultat. Är ni redo? Ja. Ja. Sanna, du kan börja sätta dig i solen. Det jag är nervös för är att det var ju frågor kring Marcus. Jag känner att det är frågor där som jag inte var 100% säker på hur jag skulle svara. Man vill få reda på svar som vi kanske inte har pratat om eller frågor som inte vi har tagit upp. Sanna, vi ska nu gå igenom ditt lögndetektortest. Så jag kommer ställa frågor till dig och du svarar ja eller nej. Och efteråt får vi reda på om det är sant eller om det är falskt. Har du förstått? Ja. Då kör vi igång. Jag tror att jag kommer tala sanning. Jag vet att jag kommer tala sanning. Är du orolig för vad som kommer avslöjas i lögndetektortestet? Nej. Fin start ändå. Var det oväntat? Ja, men faktiskt. Jag har verkligen gått in här och svarat ärligt. Men det kanske är någonting som du är orolig över? Ja, vi får se. På er jetski-dejt, såg du sidor hos Marcus som attraherade dig? Ja. Fick vi precis en... Ja, men lite. Ja, hur känns det? Det är ju skönt. Då gjorde jag någonting rätt i alla fall. Nej, men det är ju klart. Alltså, jag tyckte dejten var skithärlig. Och att hon kommer då känna antagligen likadant, det är ju bra. Sanna, då går vi vidare till nästa fråga. Vill du framförallt att Marcus väljer dig i nästa kärleksceremoni? Ja. Ingen tvekan där. Nej. Det var någonting som gnagde i mig inför den här frågan och det här känns jobbigt. Är det ömsesidigt? Ja, men det är det. Alltså det är väldigt tidigt stadie just nu. Men det är klart, den dejten vi hade, den var skitbra. Och det är liksom det jag har att utgå från. Bra svar. Det känns ju kanon. Vi får se vad vi kan bygga vidare på. Sanna, vill du helst att killar som är intresserade av dig ska ta det första steget? Ja. Varför? Jag har varit ganska bortskämd med att killar har tagit första steget. Så jag har nog aldrig behövt kämpa så mycket själv. Vilket kan låta väldigt, väldigt divigt. 100% medveten om det. Men att det har nog byggt upp en grej inom mig att... Ja, men jag är van vid det här. Men är det någonting du vill ändra på? Ja, men det är det. Absolut. Och killarna här inne då, har de visat någonting? Har de liksom visat framfötterna eller vad känner du? Nej, men vi är också så pass tidigt. Det har varit väldigt mycket att vi har blivit grupperade. Killar och tjejer. Sanna, tack så jättemycket. Tack. Det känns bra. Ja, men jag gick in med inställningen att jag skulle vara 100% ärlig. Och det är klart, det var ju vissa saker som lades rött. Så det är klart att det känns, men ändå att överlag det känns bra. Då är det dags att ta plats i stolen för dig, Jenny. Tack. Nu är alla blickar på mig och jag känner ändå att jag blir lite nervös. Det enda som skulle kunna vara dåligt i den här ceremonin, det är ju om jag får väldigt mycket rött och det ändrar bilden av mig inför killarna. Jenny är en fantastisk tjej. Jag har sjukt nice vibe med henne. Det är egentligen bara någonting i mig som gör att jag dras mer åt Sanna och därför måste jag utforska det. Jenny, du har ju också gjort ett lögndetektortest idag och nu ska vi ta reda på svaren. Nervös? Absolut. Kör vi igång. Har du lätt för att bli kär? Ja. Mm.
Inga konstigheter? Nej. Jag har ju varit med om det förr, att tjejer fattar tycke för mig när jag kanske inte kommit riktigt lika långt som dem, och det jag har behövt dissa dem i princip, och det känns aldrig kul. Hur blir du när du blir kär? När jag blir kär så blir jag ganska, ja men, bubblig, frittrig liksom. Just nu upplever jag att hon kanske kommit lite längre i sina känslor mot mig kontra mina känslor mot henne, om man säger så. Då är det dags för nästa fråga. Tror du att Oscar är intresserad av fler än dig? Nej. Det var jobbigt från mitt håll, för jag ville inte på något sätt göra henne ledsen. Jag tänker att sånt tar lite tid för Oscar. Och jag tänker inte att han har kanske ett så stort intresse för mig heller. Än. Okej. Jag har koll på mina känslor och jag har koll på liksom hur jag tänker. Jag försöker ju vara alltså öppen här inne. Det är liksom, vi har inte varit här så länge. Det kommer liksom komma flera och sådär. Så att jag... Garderar du lite för att det kommer in andra? Är det så du tänker? Alltså jag vill inte säga att jag garderar mig, men jag vill inte heller skjuta mig själv i foten. Och liksom bara gå all in med någon direkt. Och sen så kanske kommer in någon annan som man är ännu mer intresserad av. Och så har man då kanske sårat någon. Och det vill man ju inte, eller man säger, jag vill inte göra det. Så att det handlar väl inte om att jag garderar mig. Jag försöker väl bara ta det lite piano kanske. Jag tänker att det är bara en ursäkt för att man inte vågar öppna upp. Eller att man, då är man inte redo att committa liksom. Då går vi vidare. Mm. Är du intresserad av fler än en kille i villan? Nej. Okej. Kanske undermedvetet då. Men det finns ju också en vilja att jag skulle vilja vara. Eller jag skulle liksom vilja känna intresse för flera. Mm. Men jag känner också att det är inte så många av killarna som har agerat eller frågat mig så mycket frågor eller så. Har de varit lite lama? Ja, men lite lama skulle jag säga, absolut. Ja. Oscar är väl den som har öppnat upp sig lite grann för mig. Har ni varit lite lama, John? Jag har nog absolut varit det. Har du? Ja. Men det kanske inte är helt fel att börja prata med folk och försöka öppna upp lite. Kanske blir det lite läxa för er allihopa. Jag tror det. Vill du se fortsättningen så kan du klicka här för att komma till hela avsnittet. Glöm inte att prenumerera på vår YouTube-kanal, och det gör du via den här knappen. Vi ses! Hej då!